Robin Hood. Nej. Har du sett Robin Hood? Fem deltävlingar, fem nybörjare, trodde vi. I mitten av maj var det dags för pilbågsskytte i Sportfacks olympiad. Fem olika skjutövningar skulle avgöra vem som var bäst. Det visade sig att en av oss var lite mindre nybörjare än oss andra. Flyger väl lite, ja. Så här, och, så, och då kan den, den hinner på 20 meter innan den stabiliserar sig. Ja, man brukar säga att, att det är meningslöst att försöka titta på en pilflyger innan 18 meter. Alltså nu fråntar ju du mig skickligheten här i min serie. Ja, på alla de här avstånden är det ju bara tur. Alltså. Ja, det är ju bara tur. Nej, alltså, ofta ska man ha lite så här kvinnligt. Men det är intressant att de 11 poängen han sköter kan alltså hända att de bästa skyttarna drar en 11 poängare på sån här. Då klipper vi. Missar du nu så är du lika med mig. Det är inte dåligt. Nu är det skarpt. Den stora tavlan är enklare att släppa. Jävlar. Ja, då skulle ju det här regnet inte störa. Nej! Missar du? Missar du hela tavlan eller? Ja. Ska vi se. I vad? Winner. Tvåa Magnus. Trea Thomas. Fyra Christer och femma Fredrik. Vi äntligen får sätta på plats. Ja, hur känns det? För jävligt. Hur känns det? Som det brukar. Som det brukar när han är nere här och spelar. Alltså. Man spelar inte bågskytte. Ja, det är bra. Jag ska ta dem för det första. Ni ser att han kommer här och spelar. Skjuta golf eller springa kula. Ja.